så ska vi bli snäppet allvarligare här i Ingesson och gå in på ett mycket allvarligt problem. Frågan om varför vi aldrig blir lyckliga. De flesta svenskar planerar att bli lyckliga inom en snar framtid, men det är oftast några saker som de väntar på ska inträffa först. Man ska få lite bättre med pengar, man ska få semester eller kanske skaffa en ny lägenhet eller nya hjul till lådan som man har multikabeln i. Själv hade jag planerat att bli lycklig bara jag fick ett eget tv-program. Men jag kan tala om att jag är inte särskilt lycklig jag heller. Jag känner mig inte helt nöjd, jag har bara en halvtimme. Jag skulle hellre vilja ha åtminstone en hel timme och gärna lite bättre sändningstid, till exempel lördagar klockan 8. Och även om det är smärtsamt så måste man kanske ställa sig frågan om det överhuvudtaget finns några lyckliga människor i Sverige idag. Om man bortser från Lasse Berghagen förstås. Häromåret gjordes en stor undersökning i Sverige där vi svenskar fick svara på frågor om i vilken grad vi kände oss nöjda och belåtna och lyckliga med våra liv. Och det visade sig att man inte var särskilt missnöjda, men inte heller särskilt belåtna. Vare sig egentligen lyckliga eller olyckliga. Och det mest häpnadsväckande med den här undersökningen var att svaren och resultaten var i princip de samma som förra gången man gjorde en liknande stor undersökning i Sverige. Och det var 1963, för över 30 år sedan. Det verkar alltså som svenskarna inte har blivit ett dugg lyckligare på hela den tiden. Och det är minst sagt anmärkningsvärt med tanke på den enorma förbättring som skett av vår levnadsstandard sedan dess. Sedan 1963 har den svenska BNP:n fördubblats, ett tydligt tecken på vårt välstånd. Och ändå påstår folk att de inte har blivit lyckligare. Sedan 1963 har antalet personbilar i Sverige nästan tredubblats. Och ändå har vi inte blivit lyckligare av det. Sedan 1963 har antalet moderna lägenheter i Sverige mångdubblats. Under slutet av 60-talet byggdes 100 000 lägenheter om året i Sverige. Blev vi ändå inte lyckligare? Idag äter vi mycket mer kött, färska grönsaker och exotiska frukter, medan konsumtionen av till exempel gryn och rotsaker nästan har halverats sedan 1963. Har vi ändå inte blivit lyckligare? Läskedryckskonsumtionen har fördubblats sedan 1963. Godis- och glassförbrukningen mer än fördubblats. Och rödvinskonsumtionen till och med fyrdubblats. Blir vi inte lyckligare av rödvin? Det trodde vi åtminstone på 60-talet. Idag är vi kanske inte lika säkra längre. Är det verkligen så att vi inte blir lyckligare trots att vi hela tiden får det bättre? Är det den skrämmande och bistra sanningen att alla nya uppfinningar, materiella förbättringar och höjda konsumtionsvanor ändå inte har gjort oss lyckligare? Är det så att vi bara lurar oss själva och skapar nya behov och tror att de nya prylarna som vi förser oss med ska ge oss ett nytt och bättre liv? CD, video, datorer, raclettejärn, espressobryggare och smörgåsgrillar var helt okända saker för människorna 1963. Ändå var de lika belåtna med sina liv som vi är idag. Det här borde ge oss en tankeställare. Lurar vi bara oss själva när vi tror att vi ska bli lyckligare bara för att vi får det bättre? Är det i själva verket ett stort bedrägeri att söka sin lycka i välfärd och i konsumtion och i höjd levnadsstandard? Självklart inte. Alltså att tolka de här resultaten så vore förmodligen göra grovt våld på sanningen. Det är klart att vi har blivit lyckligare. Ja, men i själva verket så måste det vara människorna 1963 som inte förstod hur olyckliga de var. Titta på de här människorna som trodde att de var lyckliga. Alltså, i själva verket så var de djupt olyckliga. De satt i sina enfaldiga, kyffiga förårslägenheter. Titta på den här mannen. Han inbillade sig att han var lycklig 1963. För han visste inte om hur olycklig han var. Titta, han går till jobbet och vinkar enfaldigt till sin stackars familj. Alltså, det här, människorna levde på misärens brant. Alltså. Hade de haft en aning om hur oerhört mycket bättre vi har fått i världen 30 år senare, så hade de aldrig uttalat haft mag och påstå något sånt absurt som att de var lyckliga. Titta på dem. Enfaldiga springer och badar och plaskar som när barnungar. De inbillade sig att de var lyckliga, men de levde i själva verket i djup misär. De var helt materiellt otillfredsställda och
dåligt tillgodosedda. De hade ju inte ens livets nödtorft. De var alltså fullkomligt olyckliga. De visste inte. De var okunniga i sin enfald. Där de satt i sina dragiga tvårumslägenheter, kyffiga och knapra på morötter och fick gå på utedass nere på gården. Idag så har vi i alla fall fått det så pass mycket bättre att vi vet att människor inte kan vara lyckliga under sådana omständigheter. Och det är en sak att tro att man är lycklig och det är en helt annan sak att veta att man inte är det.